menar du med att SD inte ska ta ut segern i förskott? Ja, vi kommer ju göra vid varje vändning och under valet vårt uppdrag att hålla dem borta från varje form av makt och reellt inflytande. De kommer aldrig få nycklarna till Rosenbad. De kommer aldrig få sitta i statsministerns soffa och diskutera hur Sverige ska styras så länge vi finns på plats. Så stoppa igen champagnekorkarna, plocka undan glasen och möt oss i debatten så får ni se hur det kommer att gå när svenska folket får säga sitt om hur Sverige ska styras. Ja, vad kände du ändå när de firade med bubbel och tackade Annie Lööf? Ja, det är ytterligare ett exempel på hur ytterkantspartierna försöker spela hela det svenska systemet. Och vi kommer inte låta oss köras med. Vad säger du om den ändå ganska massiva kritiken som kommer mot Centerpartiet nu? Ja, nej men det här är ju som en historiskt angrepp i svensk politik mot det som alltid har varit tyngdpunkten i vårt vettiga, liberala, reformvänliga, öppna land. Det vill säga den klassiska mitten där vi bryr oss om frågor som företagande, miljö, liksom jobbåtgärder och inte far iväg med de här mera ytterkantsprojekten. Så att nu försöker verkligen Vänsterpartiet och naturligtvis Sverigedemokraterna ta över svensk politik. Och då måste vi stå upp och stå fast att mitten håller.